det var en tuff säsong av Robinson det här året. Ja, det var faktiskt en jävla kul final. Alltså själva sista fighten där. Oj, oj, det växlades. Det var spännande. Ja, det var snabba ryck. Men... Pelle vann. Pelle Lilja vann till slut. Såg ut så här. Jag har väntat så länge på just den här dagen! Du har vunnit Robinson! Vänta. Pelle, din jävla stjärna! Må inte bra. Pelle, Pelle. Pelle, vänta. Backa, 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 backa. Hej. Robinson! Fast jag ligger på backen. Fast jag är helt färdig. Så känner jag i hela mitt väsen. Fan Lilja, jag vann där. Hur känns det? Känns så jävla bra. Pelle, du är så jävla underbar. Ja, han gjorde ju det, Lilja. Du vann det där. Ja, vad härligt. Han gjorde det. Stort grattis. Som han har varit stöddig nog och sagt flera gånger. Ja. Men det där stöddigheten som ju har varit ett varumärke lite grann. Ja. Har det varit ett spel? Alltså, ja, nej. Både ja och nej. Mm. Alltså, jag är inte så där stöddig dagligdags. Men jag har ju känslan av att nej, men jag kan förmodligen ta det här. Då är det ju en del i spelet. Ja, jo, jo, så är det ju. Peppa men också själv, ett mindset. Ja, ja, ja. Mm. Men du, när man ser de här bilderna, man blir orolig för dig där och då när du bara klappar ihop. Ja. Minns du någonting från de där sekunderna? Ja. Jag minns att står jag kvar så kommer jag falla raklång. Så jag är tvungen liksom att böja mig, för jag är ju på väg att svimma. På grund av utmattning? Ja, eller man på har grund stått av där. Elden, elden tar ju lite längre tid än man ser. Och man blåser ju huffar och puffar som sekevaj liksom. Mm. Och sen så får man eld och så går man igång och så kliver jag upp där. Jag har tänkt att jag ska skrika, så jag har väntat så länge på just den här dagen. Mm. Och när jag gör det, då bara snurrar till hela huvudet. Och jag bara säger, jag måste börja, men annars kommer jag falla rakt lång. Mm. Ja. Är det kul det här äventyret? Ja, det är kul att vara med, är det? Alltså, för att uttrycka sig frank, det är kul som fan. Det är det. Riktigt roligt. Det är den roligaste lek jag varit med om. Mm. Ja. Du tar det som en lek. Alltså, många blir personligt sura och osams och sånt där. Ja, tyvärr. Ja. Nej, men det är en lek. Och jag menar, spelar du spel hemma? Eller du är med i det här programmet där man ska avslöja varandra som agenter. Förrädarna. Ja, förrädarna. Mm. Men du kan inte kliva in i förrädaren och vara hankidori och schysst. Det funkar inte liksom. Men det är skillnad att spela Jatsu hemma eller något spel och vara med på Robinson. Vadå, du har aldrig fuskat Jatsu eller? Nej, det tror jag är fritt att jag har. Jag är nog en ganska ärlig spelare. Du hade heller aldrig vunnit Robinson. Nej. Nej, det hade jag nog inte. Men jag menar mindsetet som krävs till den nivån, att åka med de förutsättningar som finns på ön. Liksom. Att man ska klara av både den fysiska men också den mentala biten. Ja. Är ju en stor skillnad. Ja, men jag tänkte som inte på hur jag ska klara saker. Nej. Jag bara kliver in och så gör jag. Ja. Det får gå som det går. Men du var inte med, det var inte så mycket pakt och sånt där nu va? Alltså jag hade en enda uttalad pakt. Sen så att säga klev jag med i konstellationer för att jag gillade folk olika mycket. Men en enda pakt som egentligen inte har synts, som har varit från början till slut, och det är med Millan. Vi bestämde oss på Gränslandet att vi kommer fightas för varandra. Mm. Och det har inte synts, för Millan har varit i en konstellation och jag har varit i en annan konstellation. Och så fort Millan har kommit upp på tapeten, jag bara nej, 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 vi tar inte Millan. Och Millan har försvarat mig mycket i sin konstellation. Mm. För det har ju funnits de som har velat rösta ut mig. Och hon bara, nej men ta inte Pelle, det är nog ingen fara och sådär. Så vi har hållit varandra om ryggen hela vägen. Mm. Mm. Men del i programmet är ju också konfrontationer och sånt där. Och när man är hungrig, för man är väl hungrig på riktigt? Ja, hela det tiden. Det smygs inte in. Nej, säkert, nej, du är hungrig hela tiden. Då, när man är hungrig, då kan man ju tycka att omgivningen är full av idioter. Ja. Och det måste man väl stålsätta från den känslan, eller? Den är inte full av idioter. Det finns en annan idiot, skulle jag säga. Ja. Och under stundom kanske även den man tycker om en idiot. För att under stundom kanske man själv är en idiot. Under stundom är man själv en idiot. Ja, det har jag ju sett. Och så här i efterhand. Och min fru, hon tycker att jag... Hon ser det här på månaderna. Mm. Och vi åker till jobbet tillsammans. Och sen så... Huruvida jag har betett mig väl på programmet eller inte speglar av sig hur hon väcker mig. Det är, vi ska åka nu! Och då har jag tydligen sagt något stöddigt. Eller så här, Pelle, det är dags att vakna nu. Då har jag varit bra. Så
Så hur lät det i morse då? I morse lekte. Pelle, kom upp nu. Ja, vinnaren av Robinson, ja, svarar man ju inte bort. Precis. Ska vi ta och titta lite på hur resan har sett, ja, ut under säsongen? Ja, jättekul. Pelle Lilja. Nu är jag tillbaka och det känns som att den här gången ska jag ge alla en ordentlig match. Grattis Pelle! Tack snälla. Tjena Pelle. Tja Pelle. Välkommen till Lag Syd. Nej, tänkte jag. Gud, inte han. Men jag tycker bara att det är kul att han var så här, ja, ingen annan här hade kunnat göra chins. Alltså att han var tvungen att poängtera det. Pelle, där är du ute. Nu i alla fall visar de att jag gör flest pull-ups i det här gänget. Ha, vad romantiskt. Bestick. Det här samtalet kan nog ge mig den mentala energi, shit, som gör att jag orkar hela vägen fram. Plocka loss det lilla ankaret, skickar ut den, jag får hem påsen. Snyggt jobbat. Tackar. Hur känns det att få berätta det här nu då? Du har ju fått hålla tyst ett tag. Ja, det är skitkul att få berätta. Och när man kommer hem och det inte har sänds, då är det inte så svårt, för det är ingen som tänker på det. Men sen när det väl börjar sändas, så jag jobbar ju på skola, jag jobbar på Myrsjöskolan ute i Nacka. De har tjatat och hållit huvudet på mig. Mm. Vinner du? Vinner du? Vem vinner? Vad har du svarat? Jag vet inte. Vad tror ni? Ja, precis. Jag ville gärna säga den. Ursäkta, vad tror ni? Men jag säger det. Men har du fått några reaktioner nu? Har de hunnit reagera, ja, på det? Ja, han del han ju sig igår, men jag tror det kommer bli mer reaktioner idag. Mm. De är så fina och så glada för min skull. Alltså det är en fröjd att komma till skolan i vanliga fall, men det är ännu roligare nu. Men du var ju med förra året, men valde att lämna, yes, av personliga skäl. Ja. Mm. Vad var det som hände då? Min svärfarsa som låg för döden och sjuknade in fort. Han var en gammal man och skulle ju ändå dö till slut, men han har varit min kompis i 37 bast och han är mina barns morfar, så jag ville vara med när han dog. Mm. Och ville vara med när barnens morfar dog. Mm. Så jag hann hem, träffade honom 2 gånger vid medvetande. Och det blir känslomässigt varje gång jag berättar om det. För när jag ser, han vet att jag är iväg. Han är ju klar i huvudet liksom. Han vet att jag gör mitt äventyr. Och han tittar på mig och så vet han att jag kommer hem för hans skull. Det var värt. Tänk att du åkte hem och tänk att du också året efter fick vinna. Ja, det är galet läckert. Det är välregisserat. Vi gläds och dina vägnar. Tack snälla. Och också att du är gubbe och vann. Det är också trevligt. Jag är gubbe och vinner. Bra. Gubbarna. Njut av vinsten nu. Ja, tack. Ja, verkligen. Snyggt jobbat.